stadion som sjunger igång matchen. Bra spelat Värnamo. Och så kommer den här bollen fram. Det är inte offside. Det är inte offside. Och Johan Dahlin med en riktigt fin enhandsparad. Skicklig på huvudet. Cornelius är där. Och hamnar bollen. Den hamnar hos Isak Kiese Thelin. 1-0 Malmö. Trycker sig förbi Lewicki. Och här Oskar Johansson. Med det skottet! Som är hur elegant som helst. Och Värnamo kvitterar omgående efter MFFs ledningsmål. Bollen. Inte för första gången i halvleken. Ademi kommer förbi. Vad finns i mitten? Oj, vad bra. Där finns Tern! Simon Tern med jätteläge för Värnamo. Man måste kunna röra honom. Tali. Och här, jätteläge Nanasi. Oj. Ingen på Lewicki, det där är snabbt slaget och det är farligt. Och här är Engvall. Och här är det så nära 2-1 mål för Värnamo. Efter en mycket fräck frisparksvariant. Bra löst Värnamo. Då är det kontringsläge. Här är Albion Ademi. Nästan 2-3 Värnamo spelar på bortre. Ademi. Han avslutar. Men inte jättelångt borta. Bra gjort. Mycket bra till och med. Här är Tali. Mot Wendersson. Tali. Oh. Han letar där bort från hörnet. Inte långt borta. Han börjar grina lite illa och löp mycket. Haft många aktioner. Oj. Det där är bra. För Rex. Och då är Nanasi, det är bra gjort. Här kommer Sören Rex. Och här är Kiese Thelin.